Vi är nu i Rinkeby, Martin mot Tumbas. Stora festgrej, stora hyllning för Rinkeby. Vad ska jag säga för någonting? Vi. Danne från Jöder. Galen grupp, han är galen. Det blev riktigt galet hype. Jag körde i början, ljudet dog, men jag kom tillbaka på scen, vi dödade showen. Lite svår publik sådär, ungdomar som är i Rinkeby var live hela vägen. Så det jag kan säga, mitt snippet på väg ut, slash skiva. Den är med finess, fortsätt att döda så. Fortsätt checka in bloggen, du tror att du vet men du vet inte, det är finess. Vi killen kör på, han satsar hårt, spelar ingen robot i en gård. Men du checkar rimmen, och du checkar killen, och du checkar bloggen, men du vet inte.